Jag älskar hotell, det är min dröm. Jag har alltid älskat att jobba med människor, mat och dryck. Ambitionen är ju såklart att vara en flygplatshotell, men det här är ju också så mycket mer än flygplatshotell. Det ligger ju 12 minuter till Malmö, 7 minuter till byn. Så det är egentligen att vara ett levande hotell där man också kan jobba på att få in den lokala befolkningen och vara en del av hela samhället där man befinner sig i. Och såklart att det ska vara en high performance och high end hotell som kan både ta den lilla och den stora gästen. Jag åkte till Tromsö och var med och öppnade ytterligare fantastiskt hotell. Vi har en strategi att finnas på alla de nordiska flygplatser. Check, nu är vi det. Vi ska finnas i alla nordiska storbyar. Check, nu är vi där. Och Petter säger själv att han vill ha 35% av marknaden i varje by. Och det är klart att det är ett stort mål, men man må ha stora mål. Och så småningom så är vi nog där. Så att strategin är ju att växa i takt och till rätt projekt och att självklart vara i Danmark. Det är en viktig stad för oss att vara i. Erfaren i den skandinaviska marknaden och rätt så bra på drift och öppna hotell skulle jag vilja säga själv. Positionering som danska marknaden, så vi har en ganska bra positionering redan skulle jag vilja säga. Och det ska vi ha respekt för, och sen handlar det om att förvalta det och naturligtvis flytta till vad vill marknaden ha oss. Och inte liksom bara curse it race, utan försöka bli lyhörd samtidigt. Men det är ju ett high-end hotell och det är det vi vill vara, och det är den businessen vi tar vara på. Vi ser det lilla mötet i det stora hotellet. För det är de som faktiskt kommer komma tillbaka med större ting. Ja, men jag vill vara känd för just att du kan både vara här på möten, du kan vara på spa, du kan vara här på en weekend för att använda byn. Och jag vill såklart också vara känd för en flexibelt hotell där du kan lösa många event med olika typer av behov. Och att det är lätt att jobba med oss, det är lätt att ha business med oss. När jag jobbar operations som mer daglig drift, så sa jag alltid till min personal, de små mötena är de allra viktigaste. Det är där besluten tas. Vi vet att det kommer bli en stor utveckling av marknaden i Köpenhamn. Men det är någonting som man inte kan vara rädd för, utan mer fokusera på det du kan göra och det du kan ta vara på själv. Och ha kundfokus, gästfokus. Har du inte det idag, så tror jag inte man har en chans. Och samtidigt så tror jag att byn växer också med konkurrensen. Och det gör vi bara ihop. Vi kan inte stå i vår eget hörn och bara jobba på mitt hotell, utan vi måste se det från ett större perspektiv.